Ja. Så fin Ingo. Båda hela förmiddagen nu. Ja. Så därför, som jag sa, är han lite kryllig i pälsen. Mjuk och kryllig. Ja, ja, han är himla fin. Och syskonen. Så er de så store, at det tror jeg, hun accepterer. De är Overlever. Såklart hon kommer att sörja lite. Ja, ja. Men det är ju så. Hvis de kommer pø og pø, hvis de ikke alle sammen bliver taget samme dag, så mærker hun det ikke så meget. Så har hun